33.05 eller 42.05 eller 42.07. Det beror på vad du läser. Du har formen pi. Vi skriver med pi är lika med 3x är därmed 8. I ANU då skulle beräkna pi när 3x är därmed 8 när x är lika med 5. Det vill säga vi ska sätta in värde på x som är 5. Så pi är lika med 3 multiplicerat med 5 är därmed 8. Så har vi 15 är därmed 8. Så har vi 23. Titta på b. Beräkna x när pi är 44. Så har vi pi är lika med 44. Så har vi det fortfarande p är lika med 3x är därmed 8. Så p är 44 är lika med 3x är därmed 8. Det vet inte vi vad det är x. Det är den som vi ska lösa. Jag vill inte ha 8 där. Så jag subtraherar båda led med 8. Så får jag 3x. Den här blir 0. Och får jag 36. Och då dividerar jag båda led med 3. Så x blir 12. Ja.